Det fanns en utredning som presenterades 13 december för 1,5 år sedan som heter FFF-utredningen fossiloberoende fordonsflotta 2030. Går det att genomföra? 1300 sidor, de hade gått igenom allt rubbet och de sa ja, självklart går det att genomföra, bara politikerna bestämmer sig, och de lämnade över den till dåvarande regering. Jag och en god vän till mig, Mattias Goldman, vi sa att låt oss se att det blir lite action av det här. Så vi bildade vad vi kom att kalla 2030-sekretariatet, där vi sa vi enar bränsle, de bra bränsleförespråkarna, vi enar de som är duktiga på att utveckla fordon eller bilar, vi enar de som är duktiga på beteendefrågor. För de tre sakerna måste man jobba på om vi ska klara målet. Jobbar vi på de här tre, bränslen, fordon, bilar och beteende, ser man bilar blir det tre ben, så det är lite snyggare, då klarar vi målet. I Sverige har vi egentligen inte så stora problem. 60% av nettotillväxten av skog finns i de här två länderna. Det är ju, det ser vi här, det är ett guld som växer här uppe. Det är de här 86 terawattimmarna som ska ersättas. Vi kommer att göra det med en mångfald av olika bränslen. En fördel med oss i 2030-sekretariatet är att vi väljer ju inte sida vilket bränsle som är det bästa. Utan vi säger så låg klimatpåverkan som möjligt. Nu råkar biogas ha en klimatreduktion på mellan 80% och 120%. Och hur kan det vara 120%? Jo, gör man biogas från gödsel som annars ligger ute på marken och släpper upp metan, då får du en ytterligare positiv effekt. Men all biogas görs inte så. Visst görs på annat sätt. Hur vet jag det här då, apropå din fråga? Varje år går Energimyndigheten igenom all producerade importerade biobränsle i Sverige och räknar ut exakt med intyg från produktionen. Hur stor är klimatreduktionen? Kommer i maj varje år, jättebra rapport, heter Hållbara drivmedel. Där står det exakt hur det ser ut. HVO är jättebra, biogasen är jättebra, etanolen är jättebra. Vi har alltså reduktioner på alla de här bränslena på 80-90%. Sverige är unika där, det är riktigt bra biodrivmedel i Sverige. De fossila drivmedlen granskas faktiskt också av Energimyndigheten. De har ju inte kommer ju inte i närheten. Hälften av all olja vi importerar kommer från Ryssland. Alltså vi har diktatorn Nigeria, Ryssland, Venezuela. Vi har besvärliga regimer som exporterar. Det är de vi stöder när vi kör på diesel och bensin, punkt slut. Det är inget mer med det. Det måste vi veta om. Att ställa krav på diesel och bensin. Miljöstyrningsrådet har tagit fram riktigt bra krav. Baskrav, avancerade krav. De är skrivna, finns på hemsidan. Så gå in på Miljöstyrningsrådet, om den fortfarande finns.se. För nu har det gått över vidare och det bildas en ny myndighet i höst. De ska hjälpa till med upphandling och de tar över de här kraven på drivmedel. Jätteviktigt att man ställer krav på drivmedel om vi ska klara den här utvecklingen framåt. Precis som Tina sa, alltså vad är bäst? Hur långt är ett snöre? Det beror på vilken verksamhet man kör. Är man åkare har man inte råd att stå still en dag för att RME:n kristalliserades i diesel och det inte funkade. Det går inte att bränslen inte fungerar. Så där får man köra på viss säkerhet men hela tiden jobba mot minskad klimatpåverkan. HVO är testad och certifierad av både Scania och Volvo nu. Samtidigt som Tina sa, var uppmärksam på palmoljeinblandningen, för det är inte helt lätt. Det är en diskussion man får ha. Vi ska till 2030 göra av med 80% av de fossila drivmedlen. Går det? Ja, det är inga problem tror jag. Scania säger det är inga problem, vi löser det. Vi har tekniken idag, ED95, de har gas, de kör på HVO, de har egna lösningar. Vet ni? Om man säger att här låg Sveriges totala energiförbrukning 1970, totalt, vi lägger den i mitten av rummet. Några av er har sett mig göra det här förut, ni får inte svara. Här låg förbrukningen i mitten av rummet. Och så går vi fram till år 2000. Total energiförbrukning, fordon, industri, bostäder, rubbet. Vi har lite fler bilar, lite fler människor, vi har fler maskiner. Vad händer med energiförbrukningen i Sverige om vi går fram till år 2000? Vad tror ni händer liksom med ett land, modernt land? Upp. Hur mycket?
Vad säger ni på den sidan? Nu har den sidan gissat. Vad säger ni på den sidan? Vad kan man tro? Från 1970, 30 år framåt i tiden. Fördubbling. Ja, det är ju alltid bra när man tittar i taket när man säger det, för då brukar folk... Nej, men sanningen är att energiförbrukningen i Sverige låg konstant. Vad var de stora innovationerna? Vad var den fantastiska lösningen som gjorde detta? Och nu fordonsindustrin hann inte effektivisera egentligen. Vad var det som gjorde detta möjligt? Vilken enorm uppfinning kom mellan 1970 och 2000? Rätt svar. Ingen. Vi tätade våra fönster, vi isolerade våra väggar, vi byggde bättre hus. Vi har bytt armaturer nu de sista åren. Det är inga speciella lösningar som har fått Sverige att ligga på konstant energinivå. Hade vi bestämt oss 1970 halvera, hade vi klarat det då? Det handlar om att ta beslut, ni politiker som kommer efter pausen. Om vi nu tittar framåt, vad gör att gasen kommer att slå igenom här uppe? Så vill jag rikta sökljuset ut mot EU. Och det här är någonting som, för att komplettera det som har sagts tidigare, det handlar om företag som vill, det handlar om kunder som ställer krav. Men i EU kommer 5 tunga direktiv som alla har påverkan på biobränsle att omformuleras och skrivas om de närmaste åren. Jättetunga direktiv. Förnybart direktivet, alltså riktlinjerna för förnybara bränslen, ska skrivas om. Bränslekvalitetsdirektivet, riktlinjer för bränslets kvalitet, ska skrivas om. Energiskattedirektivet, alltså vilka skatter ska länderna sätta på bränslen, ska skrivas om. Avfallsdirektivet, får man ens göra bränsle på skog? Det kan EU bestämma, tvärtom. Det ska också, ja, det är faktiskt beslutat, men det ska implementeras. Och så har vi alternativbränsledirektivet. Nästa år ska Sverige leverera en rapport till EU. Var ska alternativbränslena ligga? Då ska ni ha skickat det här, inte er guideline. Skicka kartan och säg till Energimyndigheten, där och där och där och där, där ska de ligga. Vi har löst det. De vill ha det på flytande gas, de vill ha det på komprimerad gas, de vill ha det på el. Det är det de gillar bäst. De vill även ha det på vätgas. Och de säger för biodiesel, etanol, där finns redan infrastrukturen. Inga problem. Det kommer sen 2017 att resultera i en plan för hela EU var alternativbränslena ska ligga. Och sen kommer den planen ut efter vart på remiss. Och allt det här händer inom 5 år. Allt det här blir styrande lagar i Sverige som definierar exakt vad vi måste göra. Och allt det här råkar passa Sverige som hand i handske, så det är perfekt. De här lagarna, kan vi få EU? Utmaningen blir att få EU att förstå att hög andel bioinblandning i bränsle, det ska belönas. När det är mycket fossilt bränsle ska det kosta extra. Hur svårt kan det vara att lägga på 5 kronor liter på bensinen? Drabbar det norra Sverige och folk som bor på landsbygden? Nej, för bilarna har blivit energieffektivare. Alltså, vi har en så snabb utveckling så nettokostnaden idag som att köra en bil du köpte 2005. Det är samma som 2005 att köra idag. Så att vi måste se det här i ett sammanhang och den enormt stora utvecklingen som vi måste gå igenom. Så jag vill ge hoppet. Rikta in sökljuset på EU. Ni politiker, ställ krav. Hur många av er här i rummet har varit nere i EU och lobbat för miljöfrågor? Upp med en hand. 1, 2, 3, 4. Det är ändå inte dåligt för det är en liten grupp här, men vi är för lite i EU. Vi fattar inte att det är där besluten tas som sen styr vår riksdag. Vad vi vill, vare sig vi vill eller inte, för nu är vi med. Så det är jätteviktigt. Så får vi EU att enas kring att det ska kosta att släppa ut. Och det är ett EU-beslut som finns sedan länge. Vi måste få de olika delarna av EU att jobba samman för att alla tycker inte samma sak i EU. Vi måste betona hur viktigt det är med ett importoberoende. Vi vill inte ha bränslen härifrån. Vi kan inte lita på Putin. Det går inte. Objektivt sett så går det. Man kan älska Ryssland hur mycket som helst. Vi kan inte lita på Putin. Och betona samhällsnyttan. Självklart ska man försöka göra bränsle av det som produceras lokalt. Då har ni skogen, då har ni avfallet. Och så har ni solen. För faktiskt, här är ju solkusten i Sverige nu. Det är en annan sak. Men där har vi möjligheterna. Sen finns det ett jättestort hot.
Och det är enfald. Volvo bussar går ut och säger, men gör el av gasen, för elbussar är så bra, för det är det enda vi har. Vi är enfaldiga, vi har elbussar. Jättebra bussar, men varför snackar skit om någon annan? Eller så finns någon som säger att det här bränslet är bra och ingen har lyssnat på oss, det är bara vi som gäller. Varför snackar skit om andra? Det finns oändligt bra bränslen, alla granskas av Energimyndigheten och kolla på klimatreduktionen och anpassa efter din verksamhet. För annars går det inte. Det måste funka med verksamheten. Så lite hopp. Undvik enfald och satsa på EU.